Sanna alla underbara, hoppas ni mår superbra. Jag tänkte berätta lite om mitt liv och hur mitt liv har varit under de åren jag har levt, alltså 15 år. Klockan just nu är 13.40, fredagen den 3 mars. Och jag har gått igenom så mycket i mitt liv och många saker som jag är så glad att jag fick lov att gå igenom och många som jag verkligen avskyr och önskar att jag aldrig i hela mitt liv har varit med om. Liv var ett helvete ibland. Liv bestod av att gråta varenda dag och bara vara allmänt besviken mig själv och tycka illa om mig själv. Det dummaste jag någonsin kunde göra. Enda kväll när jag kom hem från skolan så grät jag. Jag grät för att jag kände mig dålig. Jag grät för att jag inte kände mig att jag dög. Jag grät för att jag inte tyckte om mig själv. Och för att jag hade blivit kallad anoxiabarn på internet. För att jag hade blivit kallad för massa skit. Att bli kallad att jag hade anoxia var en sak som jag hade fått leva med i hela mitt liv. Jag har blivit kallad anoxiabarn hela mitt liv. Och det är någonting jag har fått leva med. Det är ingenting som man borde leva med egentligen. Jag borde inte leva med att bli kallad för anoxiabarn. Jag har smala lår. Att jag har smala armar. Att inte jag har några bröst. Att inte jag har någon röv eller rumpa. Vad ska jag göra åt det? Jag har släkt så kan vi inte göra någonting åt det här. Min mamma ser ut så här. Jag har fått av hennes gener. Jag kan inte hjälpa att jag ser ut så här. Precis som inte du kan hjälpa att du ser ut så där. Du kan inte hjälpa att du har massa finnar i ditt ansikte. Du kan inte hjälpa att du har leverfläckar på din kropp. Precis som inte jag kan hjälpa att se ut så här. Jag har försökt gå upp i vikt. Jag har gått hos läkare. Och massa sånt. Men ingenting hjälper. Och jag vill bara att du ska veta att du ska tänka dig för vad du skriver på internet. Innan du skriver ut det. För du vet att det kan ta någons liv. För det var nära på att ta mitt liv. Att bli kallad anoxiabarn varenda dag. Att bli kallad ful. Att bli kallad äcklig. Man fick inte gå nära någon för att man var äcklig. Jag har varit med om så mycket skit i mitt liv. Men jag låter inte det ta över mitt liv. Alla de roliga sakerna jag har fått göra i mitt liv har gjort mig till den lyckligaste personen. Jag började med Musical.ly. Och det var det bästa jag kunde göra. Jag fick alla mina underbara fans som jag har nu. Jag fick så mycket glädje. Jag fick så mycket kärlek till mig. Och det kom som en chock. Jag var inte alls beredd på att få så där mycket kärlek som jag någonsin har fått. Jag har aldrig fått så mycket kärlek. Jag är så tacksam till alla som sprider kärlek och till alla som vet hur man ska bete sig på internet. Min underbar familj nu, jag vill kalla den underbar familj för ni är som en familj för mig. För det var ni som räddade mitt liv. Folk brukar fråga mig så här: barn Nathalie, vem är dina idoler? Och jag svarar alltid mina följare, mina fans och mina bästa vänner. För mina fans är mina bästa vänner. För det var de som räddade mitt liv. Och underbara vänner. Jag kanske inte har många vänner. Men de vännerna jag har vet jag att det är äkta. Jag vet att det är de som alltid finns för mig. Och jag vet att de alltid finns för mig i alla lägen. Precis som de har funnits för mig ska jag finnas för dem. De bästa kompisarna jag har nu, mina vänner som jag träffar dagligen eller nästan. Min kompis Filippa, min bästa vän som alltid har stöttat mig i allting, som alltid har fått mig att må bra. Hon har aldrig tröttnat på att jag har varit ledsen. Att jag alltid kom hem från skolan och var ledsen. Hon har aldrig tröttnat på det. Vänner som jag träffade för ett ganska kort tag sedan, det var Lias, Despo och Jakob. Det kan vara de underbaraste människorna jag har i mitt liv. Och på så kort tid blev de mina bästa vänner. Det var de som lyssnade på min historia. Och tyckte om mig för den jag var. Hittade vänner som accepterade mig för att jag hade mycket energi för hur jag ser ut. Fast jag är smal. Jag erkänner att jag är smal. Jag vet att jag är smal. Filippa, Jakob, Elias och Despo. Alltid funnits där för mig. Och som sagt vill jag finnas där för er också. Jag vill bara säga några ord till er. Att ni är verkligen de bästa jag har. Och utan er så har jag inga riktiga vänner som jag kan lita på.
Jag är så galet tacksam för att ni finns, för att ni alltid stöttar mig och finns där när jag behöver er. Vill att ni också ska kunna veta att jag finns där för er, vad det än gäller. Ni kan skriva, ringa, vad som helst. För så mycket som ni har gjort för mig vill jag göra er tillbaka. Jag kommer aldrig kunna tacka er för så mycket som ni har gjort för mig. Men jag vill försöka göra så gott jag kan. Nu har vi då min underbara familj som jag har. Min mamma, pappa och mina tre syskon. Mina två syskon har väl inte... Vi träffas inte så ofta. Men jag och min syster, vi har en sån galen bra relation. Och min syster är halvsyskon. Men min syster har alltid funnits där för mig i alla lägen. Vi har pratat ut om jobbiga grejer. Och det har känts så skönt för mig och både för henne. Och sen så har jag min mamma och pappa. Som alltid har stöttat mig. Som alltid har funnits för mig i alla lägen. Och jag har blivit sur på dem någon gång. Och jag kanske ångrar det nu att jag blir sur för den grejen. För de har ju bara velat hjälpa mig. Jag älskar er mamma och pappa. Och tack för att ni alltid finns för mig. Och ni har räddat mig. I så många situationer. Idag har jag fått uppleva så sjuka grejer. Jag har fått träffa Sabina på att vinna en gala. Buzz Awards. Utan mina bästa vänner, mina fans, hade jag aldrig vunnit det här. Och det var det sjukaste jag varit med om. Jag har varit på TubeCon där folk skrek på mig. Och jag fattade inte att det var mig de skrek på. Mig de ville träffa. Det var bara mig. Jag har fått skriva autografer. Jag har fått ta bilder med folk. Jag fick åka till Liseberg och träffa massa folk där. Och jag kan nu inte önska mig ett bättre liv. Liv som jag hade när jag var ungefär 10 år, 9 kanske, var skit. Jag låg så långt ner på botten att jag inte ville leva mer. Så hände allt det här. Jag fick chansen att göra allt det här. Och det är tack vare alla mina följare som jag sitter här idag och får göra det här. För utan er så hade jag inte klarat mig. Jag hade inte levt idag. Jag fyller snart 16 år. Den 10 april. Och det är så sjukt att jag snart fyller 16 år. Att så mycket som har hänt i mitt liv på 16 år är så galet. Det är så sjukt att så mycket har hänt. Jag kommer ihåg när jag fyllde 10 år. Jag kommer ihåg det så väl. Och jag var så glad för att jag fyllde 10 år. Som jag inte visste då. Jag är så galet tacksam för vad jag är nu. Och för att jag står upp för mig själv. Och vad jag tycker och tänker. Och vad jag tror på. Att ingen någonsin kommer få trycka ner mig för hur jag ser ut. Och vilken läggning jag har eller vad som helst. Som jag respekterar dig för hur du ser ut, ska du respektera mig för hur jag ser ut. Jag älskar dig för den du är. Och jag gillar dig precis som det. Och låt aldrig någon trycka ner dig för hur du ser ut, hur du är och vilken läggning du har, vilken religion du är i. För att du är unik och perfekt precis som du är. All kärlek till dig.